olyckan vid Vasaplatsen i Göteborg inträffade den 12 mars 1992 och är den allvarligaste olyckan i Göteborgs spårvägshistoria. 13 personer omkom. Olyckan hade sin upprinnelse i att en del av spårvägen på 7:ans linje, sträckan från Vavrin skyssplats och bort mot Södra Guldheden och Salgrenska, hade blivit strömlös. Olyckståget, som bestod av M21 vagnarna 235 och 245, stod på den strömlösa Vavrin skyssplats. Efter den hade andra vagnar kommit upp längs Aschebergsgatan och Guldhedsgatan och stod och väntade. En trafikledare satte dem i trafik en efter en genom att backa dem tillbaka nedför Aschebergsgatan. Reservväxeln västerifrån längs Vasagatan hade lagts om, så att vagnen kunde backas nedåt väster på Vasagatan och sedan sättas i trafik mot Valand och Kortedala. Vagnen vid Vavrin skyssplats gick dock inte att backa, eftersom den var strömlös. Vagnens bromsar låg då anautomatiskt.